För mig är padel en livsstil. Ju mer jag spelar, desto roligare är det. Jag spelar med vänner och med kunder. Oavsett nivå kan vi spela tillsammans. Men det sliter på kroppen. Därför går jag till Jenny. Hon behandlar, masserar, stretchar och styrketränar. Hon blandar många tekniker för att läka mig. Jag får skräddarsytt program som förebygger skador. Och jag känner mindre smärta. Och jag kan spela mer. För mig är det nästa nivå av idrottsrehab.